och välkommen till veckans brottning. Vi har idag bjudit in en expert på brott. Leif TV Persson. Åh, hej. Hur ser du på det här med brott i samband med VM och sport? Ja, jag kan inte direkt påstå att arrangörerna har varit särskilt överambitiösa i sina brottsförebyggande åtgärder precis. Ja, på vägen hit till exempel så halkar jag på en hal isfläck. Ja, en klassisk miss man ofta gör. Den borde naturligtvis ha grusats för länge sedan. Ja, och i spåren av idrottens framfart så kan man ju även se både armbrott och benbrott. Det kan ju skapa fullständig existentiell ångest för de inblandade. Ja, även regelbrott och ett och annat stenbrott kan man ju se i skogarna här och där. Mm. Ja, vad tycker du man borde göra åt detta då? Ja, jag kan tycka att det är ganska bråttom att göra. Att göra något drastiskt avbrott i den här såpan. Jag tycker man ska kunna ta och titta lite närmare på den där startskotten. Du menar startskottet? Nej. Ja, jag vet precis vad jag menar. Jag menar startskotten. Ja, eller möjligtvis startskottarna då.